Ja, då står jag här med Mattias Modig efter matchen mot Luleå som ni förlorade på straffar. Vad säger du om matchen? Nej, jag vet inte. Det är ganska tuff och tät ramning idag. 2-2 efter full tid är väl hyfsat rättvist i alla fall. Och så där. Sen kniper Luleå extra poängen i straffar. Det är lite surt, men så är det. Känns det som att ni förlorar 3 poäng eller vinner 1 poäng? Jag vet inte, utan jag tyckte alltså det var så jämnt och tätt där ute, så det hade egentligen kunnat gå hur som helst. Vi hade lite flyt att få 2-1 där i början av tredje och så där, och så sen fick de då kvittera på slutet, så det är ju lite extra surt, men så är det. Personligen då, andra matchen i veckan du står, är bra igen? Ja, nej, jag tycker det känns bra, och jag tycker laget spelar bra försvarsspel och vi ställer upp, alla sliter och kör och sådär, så det är kul. Hur är det att komma tillbaka till Coop? Ja, det är väl lite annorlunda, men det är så det är i hockeybranschen. Man vet aldrig var man är nästa år, om man inte skriver på flera år.